Yeah. Så här har vi det ombord på Gotland runt 2010. Ligger Anders och sover och jag ska krypa ner där. Titta ut, jag tror att det kommer lite stora båtar. Ja, precis. 16-17 distans kvar till Stora Lilla Karlsö. Sen faller vi av en smula mot Visby och sen blir det den långa målrakan rakt norrut. Visby, Alma, Sandhamn. Bra. Hur går det? Bra. Och fortsättningsvis alldeles utmärkt. Härligt. Bra styrning. Bra styrning. Ja, det är bra. Okej. Men var han tvungen att gifta sig med henne först då eller? Nej, han var tydligen på något sätt att han hade inbjudit till Går bra, Anders?